Hade du sa inte hej hej? Jo. Gör du det? Ja. Okej. Vad gör vi? Vad gör vi, Alma? Vi filmar nu. Vi filmar, ja. Och vi är på väg till Gotland. Ja, vi ska på en spontanresa till Visby i några dagar. Precis. Häng på! Häng på! Haka! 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 Check-in. Jag har skrivit Alma på en. Bra. Vad ska man göra nu? André. Ja, vad ska du skriva? Snyggt! Nu vet ni när jag gör det. Vad ska på den vita väskan. Vita. Runt båda handtagen kan du sätta. Eller nej, runt den här kan du sätta. Tackar. Nu försvinner den hela vägen in där, Harry. Och så nästa. Kolla, nu försvinner den här också. Hej då! Hej då! Potatis och sill och gurka och körsbullar och här är gurka. De alla goda. Okej, berätta då, hur kommer det sig att vi åker till Gotland? Det är en relativt nyvunnen vän. Nyfunnen vän. Han och hans lilla familj. En dotter på 6 månader snart. Och hans fru. Han har hyrt ett hus. Och det finns plats för fler. Så då tyckte han att det vore kul om vi följde med. Och vi tackade ja. Så att på 2 dagars varsel så sitter vi nu på båten på väg över. Och har ändrat våra semesterplaner. Alma, vi är framme! Den som sa välkommen till Gotland. Våra kompisar, de kommer med nästa båt. Så vi kommer försöka hitta till det här huset nu. Väderkvarnen är i illa här. Hon kommer. Kommer alltså kolla ut. Ska vi gå ut och bara kolla på väderkvarn, för det är så jävla vackert. Det här var väldigt fint. Hela hatten på taket kan snurra så här. Mm.
och vrida sig mot vinden. Så hela den här propellen kan liksom vrida sig precis mot vinden. Och då använder man den här. Så lyfter man upp den så här. Och sen så går man med den så här. Var blåser det ifrån? Ja, det blåser därifrån. Då ställer man den här. Och sen så snurrar den. Och sen så är det ett stort hjul där inne som maler, som snurrar runt så här, som maler på en annan sten. Två stenar som typ går ihop så här. Jag vet inte exakt hur det fungerar. Och sen så häller man ner en massa korn. Och så gör man mjöl, alltså man sädeslag. Man tar sädeslag. Du berättar så mycket som jag bajsar på mig, du vet det va? Åh, förlåt. Trevligt hus. Kom så går vi in och tittar. Här. Och här är en familj som bor, så här måste vi verkligen vara försiktiga. Ta vår skorna. Och skorna. Åh, oh, det luktar som hotell i Malaysia. Åh, oh, kolla. Såna bilder på dem. Ja, ah, det är de som bor här. Ah. Oj, wow, vad flott. Oj, det är kök. Shit, vad nice. Oj, vad stort det är här. Oj, här är master bedroom, okej. Okay. Här kommer Lisa och Kim och Ellie bo. Oj, se, det är till och med en bubbelkopp. Mm, de har eget bubbelbadkar. Ett bubbelbadkar. Och här är alltså tomten där ute. Det var en liten gräsplätt. Här är skuffet. Och så finns det en källare. Vi som ska bo i källaren, eller? Jag vet inte vart vi ska bo. Ja, vi har inte hittat vår källare. Här finns det mera. Här är 90 säng. Vad är en dusch? Vad skönt för mamma. Här är en till 90 säng. Nej, den här är 120. Ska vi sova här? Ska jag och Harry sova här? Och jag ska sova här! Oh, det var en kant. Sa du ingenting? Jag visste inte det. Vi håller på att flytta om så att vi alla fyra kan sova i källaren. Oj, kolla den där. Boom. Våra lakan. Ja, vi hade med oss lakan. Sov gott, mina älsklingar. Kan du stänga av? Nej. Nej, men bara lägga en liten paus där till en minut. Vad tittar du på? Samurai. Axel tittar på sin favorit-youtuber. Samurai Carpenter. Snälla, ta en minuts paus. En minut bara. Snälla. Lägg av. Snälla. Okay. Det är snart midnatt. Barnen sover. Mm. Och somnade sent. Rätt sent somnade. Men det är härligt att vara här. Jättehärligt. Och våra vänner då, Kim och Lisa, som också ska bo här, de kommer ännu senare i natt. Det är lite konstigt, för det är de som har styrt boendet och bjöd med oss, och vi kom med en båt före dem, så att vi sitter här och väntar på dem i ett boende som de har fixat. Det är lite, känns lite konstigt. Vi kommer ju göra klipp här från Gotland. Det här finns himla mycket fint och roligt. Och vi har med oss drönaren, så vi kommer kunna flyga lite och ta lite nice bilder på omgivningen. Pjum, pjum. Pjum, pjum. Lämna gärna en kommentar. Ja, kommentera. Och kom gärna med förslag på vad ni tycker att vi borde göra. Ja, eller frågor. Ja, precis. Allt är välkommet. Ja. Okay. Snart är det dags för en Q&A, va? Ja, kanske det. Så maybe so. Okej. Ja. Ha det bra. Hej då.